Spoiler alert om du inte såg senaste avsnittet av Åtvidabergs-serien. Så efter tre säsonger så tog vi oss upp till Superettan. Totalt dominanta i Division 1 har vi vad som krävs för att stanna kvar i Superettan. Eller redan nu utmana eller blir det en tråkig mittenplacering. Det får ni väl helt enkelt se. Vi har i alla fall gjort ett gäng värvningar. Den första vi tog in var Leo Östman som släpptes från Elfsborg och så till ett Falu BS. Och här har vi en spelare som... Alltså, på pappret ser han faktiskt väldigt, väldigt bra ut. Avslut 15, bollmottagningar 12, dribblingar 11, huvudspel 14, teknik 10, spel utan boll, kyla, förutseende beslut, acceleration, ganska lång också, 1,86, ganska tung, 82 kilo ändå. För att bara vara 20 år så har han väldigt bra stats som jag hoppas ska kunna, vi ska kunna utveckla och göra honom ännu bättre. Men på free transfer. Riskfritt. Sen gjorde vi klart med vår första region av det här övergångsfönstret. Det var Ali Krant som släpptes från Halmstads BK. Han har börjat katastrofalt när han väl har fått spela. Klasen har tagit första handsken denna början på den här säsongen som vi redan har gett oss in på. Men även där en free transfer. Vi betalar 22 000 i månaden. Ganska mycket för en ung målvakt som inte riktigt presterar än så länge. Men vi ska försöka jobba upp hans positionsspel och lite så förhoppningsvis. Längre fram så kommer han vara en väldigt bra bollspelande målvakt helt enkelt. En bekanting från på kanalen är William Rubendahl som jag tror vi hade i Friska Viljor. Alla saves smält ihop. Men här har vi en väldigt kompetent vänsterback som släpps av Häcken och vi är där och snappar upp honom. Ser väl inte fantastiskt ut. Jag kan tänka mig att vår assisterande eller scout som ratar honom just nu är lite väl generös. Fyra stjärnor, jag ser det inte riktigt, men han har fysiken och det är viktigt på den här nivån. Och någonting som är viktigt när man går upp från divisionerna är att ha stabila mittbackar. Och Alexander Berntsson har rutin från högre divisioner. Han släpptes från Mjällby inför den här säsongen och vi var där och snappade upp honom. 30 år så tror jag att han har två bra år i sig som han kan vara här och vara en stabil mittback för oss. Vi använder även vårt samarbete med Djurgården och tar in Jonas Hubert Quintaia som är 20 år och mer eller mindre bara lite backup på vår anfallsposition där. Det skadar inte att ha en spelare till helt enkelt. Liten under the radar värvning här är på en free transfer. Nej, vi värvade honom faktiskt för 150 000 från Gais. Han släpptes där och som defensiv mittfältare som vi spelar med så ser han faktiskt väldigt trevlig ut. Bra markeringar, tacklingar men även passning och speluppfattning. Bra positionsspel, mod, lagarbete. Ser ut som en väldigt stabil och kompetent defensiv mitt som definitivt kan ta steget upp till allsvenskan när vi väl är där. Så att nu börjar vi komma in i riktigt hett territorium där Finlay Neat släpptes från Malmö FF. Och kommer in som en spelare med otrolig potential och kan spela lite överallt. Krockar ju lite med Midinger, men jag har testat honom lite som en bred spelfördelare ute på högerkanten. Och det funkar väl så där. Ibland bra, ibland dåligt. Men vi ska nog kunna ha användning av en så pass bra spelare som Finlay Neat. Ni vet redan, Miguel Angel, en sån där spelare som bara dök upp. Det var en agent som kom till mig och sa bara, hej, vill du ha den här spelaren? Och jag bara, ja, det vill jag. Har väl inte börjat fantastiskt, men ser ut som en väldigt kompetent vänsterback med otrolig potential. Vi betalar 50 000 för honom i månaden, vilket är väldigt mycket Åtvidaberg. Men han är en ledare, han är en offensiv ytterback, han har bra inlägg, bra fysik, bra mentala stats. Jag hoppas att vi ska kunna liksom få hans egenskap att faktiskt gå upp och inte ner som det här ser ut, hans beslutsamhet faller och det enda som går upp just nu är ledarskap och smidighet. Men jag hoppas att kunna ändra på det och ge honom kontinuerligt med speltid. Trots de här värvningarna så tror inte folk på oss och vi är näst sist enligt oddsen att åka ut. Och det ser inte så jättebra ut, men jag tror ändå på att vi har vad som krävs för att kanske hålla oss kvar i alla fall. Eller en mittenplacering. Vi var så pass bra i division 1 att något annat hade varit konstigt. Första matchen för säsongen så valde jag att sätta in Krantz i målet. Och det var någonting som jag skulle få ångra. Det är en match borta mot Östers där vi är riktigt bra. Alla förutom en spelare. Och det var Ali Krantz i målet. Men det gav mig förhoppningar för att Midinger spelade fantastiskt. Podinjka fick komma upp på den här nivån, spela bra fotboll.
offensivt så såg det definitivt kompetent ut. Deprem kom in, gjorde mål och fortsatt bara tryckte vi på och gjorde till och med 4-1 i den här matchen. Och då gjorde jag det stora problemet, stora misstaget att hylla mina spelare. Om det är någonting som ni ska ta med er på Football Manager, då är det att aldrig i en match hylla era spelare. För att helt plötsligt så, ja, Alicants gjorde ingenting i målet. Men helt plötsligt så fick Östers IF världens ryck och sprattlade till och gjorde 3 raka mål. Krantz, ja, han stod där i målet, men han spelade inte som en målvakt. Han var mer som motståndarens anfallare, var ute i ingenmansland när de gjorde 4-4. Vi gjorde ett mål i slutminuterna som blev botten för offside. Mer än det så har det inte sett så jättebra ut. Vi har ett oavgjort mot Täby, vi har en vinst mot Gävle och en vinst mot Örebro. Men sen är det 4 förluster mot Sandviken, Gais, Vasalunds och Oddevold. Och den matchen mot Oddevold är väl den som ändå oroar mig mest av alla. Oddevold gick upp med oss förra säsongen från Division 1 och var en match som jag kände att här kommer vi prestera och vinna. Men de tar ledningen med 1-0, 2-0, 3-0 och till slut får vinna 3-1 mål, men det är alldeles för sent. Och här börjar jag ändå liksom tvivla på kvaliteten på truppen. Och om vi kollar i tabellen så Falkenberg går som tåget. 7 vunna på 7 matcher. Micke Holmberg, han är säkert fantastiskt glad över det. Oddevold går också starkt, men vi har halkat lite efter. Vi började starkt ändå mot Östers tyckte jag, men nu ett tag så moralen har köpt sig botten och det är många lag där nere som går neråt. Så att vi måste verkligen skärpa oss nu och vi har ett par matcher framöver som är viktiga. Degen, Eskilstuna och sen en tuff match mot Falkenberg. Och sen är halva säsongen nästan spelad, eller i alla fall en tredjedel. Och vi vill inte ligga på nedflyttningsplats då, för det hade varit ett slag i ansiktet. Men jag kommer spela nu ett par matcher fram till troligtvis Umeå och se hur vi ligger till efter halva säsongen. Saker och ting har gått helt åt helskotta. Och det sammanfattas med den här matchen i Svenska Cupen, kvalet mot Örebro Syrianska, som vi tar ledningen med 2-0 efter ett supermål av Miguel Angel, sitt första mål för föreningen. Och sen gör de 4 raka mål och vi kan inte försvara. Och vi kan väl bara titta på vår senaste form. Vi har spelat en extremt mycket matcher för att jag har varit så frustrerad. Men efter den här Oddevold-matchen som jag pratade om, vi kan ta bort allting som inte är Division 1, eller jag menar Superettan såklart, men vi kanske är Division 1 alldeles strax. Men Degerfors, en vinst, vi vinner alltså efter Oddevolds matchen med 3-1, eller med 4-1, och sen 2-1 borta mot Eskilstuna. Var inget jättebra resultat. Men sen slog vi till Falkenberg med 4-0 och då fick man ju lite god känsla i magen. Däremot så efter det så har vi spelat 8 matcher och vi har bara vunnit en match, och det är mot Umeå. Sen har vi förlorat 5 och spelat oavgjort 2. Det har inte sett bra ut. Det känns som att det bara blivit sämre och sämre och sämre. Vi släpper in en massa mål, vi kan inte göra några. Och just nu ligger vi på en 13:e plats. Det är fortfarande jämnt, men till exempel Vasalunds på 10:e platsen har ju dragit ifrån. Så nu handlar allting egentligen om att bara lyckas knipa den där 12:e eller 11:e platsen för att undvika nedflyttning. Just nu gör vi inte det, för att de 4 sämsta lagen går direkt ner utan kval, vilket känns väldigt elakt. Men det är så det ligger till nu, och jag kan väl säga att vi har inte så mycket spelare som är bra för oss. Midige får spela lite där det behövs. Finlay Neat började väldigt bra men har varit ruggigt dålig de senaste matcherna. Filip Gustafsson likadant där, inte varit så bra på sistone. Började väldigt lovande, men vi har lite skade också. Berntsson, Krantz, och sen har vi faktiskt värvat in en ny spelare som inte har spelat bra. Och det är Josef Keirous som släpptes från Örebro och kom in här, och när jag hade värvat honom så såg jag att han var 1,79, vilket inte är jättebra för en mittback på Football Manager, tycker inte jag. Så jag kommer väl träna upp honom så att vi eventuellt kan sätta honom som defensiv mittfältare i framtiden, för då har han i alla fall statsen som krävs för det. Men just nu så ser det ut att vara en riktigt dålig värvning, som jag hoppas att vi ska kunna få lite pengar för han utvecklas ändå och verkar ha lite potential. Spelat 22 landskamper för Libanon, så att
Ja, saker och ting går inte så jättebra. Det som däremot ser ganska bra ut är att vår ekonomi, den går uppåt och den ser fröjdig ut. Vi har lite pengar att göra av med om vi skulle hitta någon som jag tror skulle förbättra vårt lag. Jag vill ju ta in en mittback till, känner jag skulle vara det absolut viktigaste för att vi släpper in så mycket mål. Och ja, ska jag ta in alltså en Honning Vassdal som har 5 i huvudspel? Det går ju inte. Det går inte tycker inte jag. Jakob Bergman kanske. 11 i markeringar, 11 i tacklingar. Skulle det vara så mycket bättre? Troligtvis inte. Men jag kommer spela ett par till matcher nu. Det är inte så mycket highlights att visa från de här matcherna, utan jag kommer gå till en 4-4-2 har jag nog kommit fram till. Där Nit och Filip Gustafsson kommer spela på innermittfältet och sen Midinger och Podrymtjako. Och så kommer vi bara dra upp och försöka pressa så mycket vi bara kan egentligen och hoppas att vi leder redan i första halvlek och sen då kanske kan gå lite mer, kanske droppa ner Gustafsson och byta ut Nit och sätta två defensiva mittfältare och bara försöka hålla matchen. Men vi behöver bara göra någonting, testa någonting. Och nu är Lennartsson avstängd, vilket gör att han inte kommer kunna spela. Så då blir det Ruben Dahl och Miguel Angel i nästa match som är mot Gais på hemmaplan. Så det kommer troligtvis inte bli någon vinst. Vi är trötta, vi har usel moral. Och det blir en kamp för att vi ska klara oss kvar den här säsongen. Vi har gjort klart med två nya spanjorer och det är ett riktigt en spansk revolution i... Nej! Rafael Santos Velilla är inte spansk. Han är colombian och kommer in efter att hans kontrakt med Soledad i Colombia gick ut. Och där spelade han faktiskt väldigt, väldigt bra i de matcherna. Han kommer gå in och spela vänsterytter. Han är ung. Han har potentialen att utvecklas och han är ambitiös. Saknar väl lite av de här liksom koncentration, förutseende, beslut, vilket kan vara ett problem. Han saknar också positionsspel överhuvudtaget, men våra spelare spelar så dåligt just nu så det kan inte bli sämre. Och jag antar väl att han har gått ner i ungdomslaget, men jag kommer flytta upp honom. Vi kommer skicka honom på intensiv svenska kurs. Och så kommer vi bara slänga in honom i hetluften direkt. Och sen har vi även gjort klart med en målvakt och det är Ale, Ale, Ale. Ale, Ale, Ale. Och han är spansk från Hurracán och har spelat i deras ungdomslag. Hurracán, jag vet inte riktigt, det är väl något lag i... Här har vi en till, Abel Marchen som vi kanske skulle kunna ta in. Skulle han vilja komma till oss? Ja, alltså vad är det här? Vi kommer ha bara spanska spelare. Har vi tillräckligt med pengar för att värva honom? Ja, det har vi. Vi tar in honom också. Abel Marchen. För vi behöver en högerback och ska vara helt ärlig ser han faktiskt otrolig ut. Abel Marchen och om ni undrar hur jag hittar de här spelarna, jag vet inte själv. De bara dyker upp. De bara, vi vill spela underinviterad ytterback och I can't blame them. Det blir tyvärr ingen skillnad trots att vi sätter in Ale och Rafael Santos Velia direkt från start utan ännu en gång så har vi ingen chans. Det är tufft motstånd. Gais är inget lätt lag att vinna över. Men de spelar någon OP 3, 4, 2, 1. Och vi skapar i stort sett inte ett enda läge. Vi har 3 skott på mål. Vi har exakt lika mycket skott och skott på mål. Men deras lägen är så mycket farligare. Vi har en i målramen. Hade vi kunnat göra ett mål möjligtvis. Men det är en rätt. Och där gör vi klart med Abel Marzén. Och förhoppningsvis ska väl detta vara en spelare som förbättrar vår defensiv, för det känns som en ruggigt bra högerback tycker jag. Och Abel Marciens kom in som en lovande ytterback, vilket betyder att han har någon sorts potential i alla fall. Han är både bra på höger och vänster och är redan nu en bra spelare för allsvenska lag. Så att vi får in Abel Marciens känns ganska orealistiskt, men vet ni vad jag inte gör? Bryr mig. Och ut med Miguel Angel på vänsterbacken, in med Abel Marchen på högerbacken och jäklar vad vi åker just nu. Och efter 5 raka förluster tar vi äntligen en livsviktig vinst i bottenmötet mot Örebro. Och jag blir extra glad för att se Velia göra sitt, colombianen göra sitt första mål för föreningen. Midingen fyller på och vi gör 3 mål i första halvleken, till och med Tuve Östlund får vara med på målskyttet. Örebro kämpade sig
ärofyllt tillbaka i andra halvlek men lyckas inte komma tillräckligt nära oss utan matchen slutar 3-2. Superettan är hyfsat oförändrad, vi ligger fortfarande på 13:e plats men med den segern så är det bara 2 upp till, poäng till Varberg och vi kan förhoppningsvis vända den här usla trenden i de kommande 8 sista matcherna. Och förhoppningsvis klarar oss kvar, för nu har vi ändå ett par goda spelare som jag vill hålla kvar även nästa säsong. Sedan har vi en bortamatch mot Oddevold, en match som på pappret ska vara möjlig att vinna. Men i 19 minuten så gör Oddevold 1-0, men vi ska kämpa oss tillbaka. Östlund, 2 mål på 2 matcher nu och han är lite av en räddare i nöden. Och efter bra tryck från oss så gör tyvärr Oddevold ett fantastiskt mål. Men i 95:e minuten så är det tryck mot Oddevolds mål och vi lyckas få in 2-2. Finlay Neat. Tyvärr är det är katastrof. Varbergs boys vinner borta mot Täby som ligger 2. Och helt plötsligt, jag trodde vi skulle tjäna in ett poäng på Varberg, men de drar ifrån med 2 poäng. Det var verkligen inte vad vi ville se. Men oavgjorda resultatet mot Oddevold är ingenting vi hänger läpp över. Och eftersom att Varberg tog sina poäng så var det här en otroligt viktig match och en viktig seger där Tekin Ölgun, som har haft svårt i Superettan, fick spela hjälte med ett hattrick och vi spelar totalt ut ett väldigt starkt Degerfors på bortaplan. Och det var ett styrkebesked vi verkligen behövde. För sedan kom en match mot Eskilstuna där Ölgun, som vi pratade om, blev utvisad i 16 minuten och då hade vi ingen chans överhuvudtaget. Och Falkenberg blev för starka för oss, de vinner med 4-1, det är egentligen inte nära och helt plötsligt så såg det nervöst ut igen. Men då knöt vi näven igen och bjöd på målkalas hemma mot Örgryte. Tekin Ölgun assisterar in till Krone som också han haft det tufft i Superettan. Vi skulle inte stanna där. Ölgun skulle också själv göra mål på hörna. Och i 77 minuten så ledde vi med 2-0 fram tills att Örgryte helt plötsligt skulle lära sig spela fotboll. Och i 88 minuten som kom kvitteringsmålet. De 2 målen var typ identiska. Och jag var så ledsen. Men sen hände någonting helt otroligt. Tekin Ölgun gör mål i 93 minuten. Marcén ute på högerkanten. Hittar in till Larsson. Krone som hittar in till Ölgun som gör 4-2 i 95. Och vi skulle inte sluta där utan det skulle även bli 5-2 i matchen. Vi har alltså 3 mål på övertid. Av rena farten så tar vi och vinner över Skövde på bortaplan med 1-0. Och med 2 matcher kvar nu så ligger vi på en 12:e plats på samma poäng som Örebro, bara med 1 mål bättre i målskillnad. Och laget, de 2 motståndarna vi har nu, det är en hemmamatch mot Varberg Boys som verkligen har ryckt upp sig och helt plötsligt ligger på 9:e plats. Men sen också Umeå FC som ligger botten sist på en sista plats, så vi får helt enkelt se om vi klarar det här. Det är inget snack om saken i vår hemmamatch mot Varbergs Boys, utan vi vill vara kvar i Superettan. Och Marzén, vår spanska lovande talang som vi tog in på en free transfer, var helt fantastisk i denna matchen. Varberg gjorde 1-1. Jag blev lite ledsen för att vi hade varit så bra, men Marzén skulle agera superkafo högerback och assistera. Jag tror han gjort 4 assist i den här matchen, Marcén, som vi har ändrat lite i taktiken på grund av att vi har Marcén ute på den här högerkanten som är en bra spelare för allsvenskan. Men Krone och Ölgun hade en walk in the park i den här matchen och det var bara rent och skärt ös framåt från matchminut 1 till matchminut. Trots det så vinner Örebro mot Östers IF som också ligger i botten. Detta gör ju då att vi har inte tagit någonting mot Örebro. Vi hade Örebro fått stryk hade vi varit klara för Superettan nästa säsong. Nu ligger det fortfarande i sista matchen på säsongen. Herregud, jag fattar inte. Vi klarar oss kvar på oavgjort på bättre målskillnad än Örebro. Och det är banne mig helt otroligt. Och de möter Gävle på
på bortaplan och kunde inte sätta dit ett mål. Och jag kan vara helt ärlig och säga att denna matchen mot Umeå, vi var det sämre laget. Vi såg riktigt dåliga ut. Och de hade ett sånt jäkla läge typ 92 minuten. Så vi var så nära på att åka ut, men vi gör det inte. Och nu kan vi bygga till nästa säsong. Vi har lite intresse för några spelare, till exempel är en sån Miguel Angel som är jagad av Göteborg, Hammarby, Häcken och AIK. Kommer vi hålla kvar honom? Han har en friköpsklausul på 1,1 miljon. Jag kommer inte släppa honom för mindre. Det kan jag lova er. Annars tror jag inte att våra nya spelare har så mycket intresse på sig än. Men det kommer ju troligtvis komma. Vi kommer spela alldeles så mycket som möjligt nästa säsong. Marcén, Velila utvecklas jättefint. Och vi har verkligen någonting att bygga på, tror jag, till nästa säsong. Jag tror det. Okej, Rafael Santos Velila har inte en friköpsklausul. Och han gjorde 3 assist, 1 mål. Och jag måste ändå säga att de här, typ Marcén har 6 assist på 8 matcher. Det är de här spelarna som kom in som gjorde att vi klarade oss kvar. Och det känns otroligt kul. Mot säsong 2. Säsong 2 i Superettan är kommen och vi har gjort en hel del värvningar. Första dag så har vi sålt Miguel Angel till Strömgodset men fått låna tillbaka honom. Vi har även släppt Rodin Deprem, Kalle Larsson och David Jyrkin. Så tack för ert deltagande i den här resan, men nu är det dags för spelarna vi har värvat. Som striker har vi tagit in Aulon Bitiki som kommer in från... Efter att ha lämnat Norrköping gjorde faktiskt 4 matcher allsvenskan på ett snittbetyg på 7,3. Har väl inte varit jättebra i början av den här säsongen, men jag tror att han har vad som krävs för att bli en riktigt bra anfallare. Ibrahim Diabate som är i verkligheten tror jag spelar i Västerås, har spelat i Östers en säsong, kommer in nu. Är stor, ganska snabb anfallare med avslut, huvudspel och hyfsad mentala stats. Jag tror att han kommer kunna göra ett par mål för oss. Dusan Djadjic släpptes från Sundsvall och där var vi och plockade upp denna 28-åriga serb som är värd mellan 1,2 och 2,2 miljoner. Har varit ganska stabil för oss i inledningen av den här säsongen. Wilmer Odefalk är ju en spelare som har spelat sin karriär i Brommapojkarna men inte riktigt fått det att funka och nu kommer han in hit till Åtvidaberg och vi har spelat honom lite överallt, försökt få det funka. Just nu så tror jag att han ligger närmast till att bli en segundo volante för oss. Och det är spännande. Vi har även utnyttjat vår samarbetsförmån med Djurgården och tagit in Albin Paulsson som jag tror kan bli ruggigt bra som striker. Han har passningarna, han har avslutet, han har accelerationen och även spel utan boll. Han har gjort 1 mål på 5 matcher men jag tror att om vi ger honom speltid och kärlek så kommer han börja ösa in mål väldigt snart. En annan spelare vi har tagit in från Djurgården är William Åkesson på lån och han kan både spela mittback, defensiv mitt och in i mittfältare. Generellt bara ganska stabil. Sedan sista lånet vi har gjort är Davoud Ekia som kom in från Kalmar FF. Han har varit värdelös för oss än så länge men jag såg att jag kunde låna in Kalmar FF-legenden Davoud Ekia. Då kunde jag inte hålla mig. Och ja, han är här och han är fin. Vi är redo för den här säsongen tror jag. Vi har även gjort klart med Alexander Sjövik från Vollerengen för 205 000. Och här har vi en spelare som jag ser riktigt mycket fram emot att se utvecklas. För han har riktigt bra inlägg, riktigt bra teknik, bra spel utan boll, bra beslutsamhet, arbetskapacitet, finess, ledarskap. Bra smidighet vilket är väldigt bra på en vänsterytta. Han är 1,85 också. Så han och Valia kommer fightas lite om den här vänsterkantspositionen. Och det tror jag är väldigt bra. Däremot började vi säsongen med en match mot Vasalunds IF där vi typ inte skapade någonting och fick stryk. Och den trenden fortsatte sen borta mot Helsingborg. Det är en tuff match, vad kan jag säga. Det var jämnt. Inget lag som egentligen var sådär jättebra. Men sen i 66 minuten så gjorde Robin Bindelöf matchens enda mål. Men vi skulle stå för säsongens första vinst mot Varberg på hemmaplan. Varberg som efter 2 matcher låg på första platsen. Men Varberg är ett motstånd som vi tycker om. Och det var Odfalk som fick göra sitt första mål. Men efter det var det tillbaka till uddamålsförlusten. Och ja, väldigt roligt att vi förlorade. Första 3 förlusterna vi haft den här säsongen har alla varit med 1.
1-0. Kändes lite taskigt, de gjorde mål i 86 minuten. Det var även det en match som stod och vägde ganska mycket, och inget av lagen som egentligen var så där jättebra. Sedan hittade vi formen på riktigt och Olkun fick äntligen öppna sitt målskytte igen. Och i denna match mot Örgryte, vi var så fantastiska, och det är mer rättvist, hade kanske varit 3-4-0. Nu blir det bara 2-1 efter att Marcin gör det där 2-0 målet och Örgryte reducerar i 92 minuten, men det var inte tillräckligt, även om det var ett väldigt fint mål av Örgryte. Och den sista matchen inne som vi har spelat här i början av säsongen var borta mot Täby, och vi hade inte vunnit på bortaplan än så länge denna säsongen, så jag var lite osäker, men Velila hittar huvudet på Telkin Ölgun som fortsätter sin målproduktion här i Åtvidaberg, och Marcel som hittar Diabate efter en styrning, men Diabate gjorde sitt första mål här för föreningen, och sen blev det 3-0 på en hörna där Ölkun hittar in till Paulsson för sitt första mål. Efter allt det så ligger vi på en sjunde plats, vilket är väldigt bra, och jag tror att vi har någonting på gång. Detta är formationen vi spelar just nu, eftersom att Miguel Angel är så pass bra som han ändå är, nej jag menar Abel Marcén är så bra som han faktiskt är, så känner jag att det är okej att ha honom ensam på den här högerkanten, för han är bäst på plan nästan varenda match ändå. Nu är han avstängd för han får alltid gula kort, vilket är ett problem, så att Miguel Angel kommer vara där i nästa match, men annars spelar Abel Marcén där. Queiroz har faktiskt varit en bra fotbollsspelare, så att han har motbevisat mig, och förhoppningsvis ska han kunna fortsätta spela ganska bra fotboll för oss och eventuellt bli såld i framtiden. Tuve Östlund, fantastiskt, Davor Kia. Men någon, jag tycker att det är roligt med de här. Velia tycker jag är superkul att se fortsätta utvecklas. Allé i målet som kom in för säsongen utvecklas fantastiskt. Och sen ja, men Miguel Angel som tyvärr bara är på lån nu, så han bryr jag mig inte jättemycket om. Men en sån spelare som Abel Marcén som är alldeles, han är nyckelspelare för Allsvenskan och spelar för oss. Det är bara en tidsfråga innan det kommer massor med intresse. Han har ingen friköpsklausul, så jag hoppas att vi ska få mycket pengar för honom. Men superkul spelare att ha, superkul save. Nu ser vi lite hur den här säsongen går. Nejsan Dominguez som kommer in från Huracan, ni vet redan, spansk klubb som vi har tagit in lite free transfers från, och Dominguez ser ut som en riktigt bra spelare. Friso Yildirim lämnar Ceburgia i Nederländerna och kommer in här på, även han, en free transfer, och han har faktiskt varit riktigt, riktigt bra med, han gör mycket mål för att vara vänsterback, och han har 20 i lagarbete, 20 beslutsamhet, 20 spänst och 16 i grundkondition. Det här är en framtida lagkapten om han skulle stanna i truppen. Och sen sist men absolut inte minst så har vi tagit in Udson Friedenreich från Brasilien, vilket är ett otroligt namn. Han har aldrig haft en klubb eller förening, och han kom in här. Han har 16 i avslut. Det är typ det jag har värvat honom för. Och 11 i spelet om boll. Kan han få bollen i straffområdet så ska jag försöka lära honom att försöka skjuta direkt. Han ska inte ta emot bollen, han ska bara panga mot målet. Jag menar, en brasiliansk 18-åring måste man väl ta in. Bitica har blivit utlånad till Umeå. Och Abel Marcén, tyvärr har vi sålt honom till Brøndby. 4,25 miljoner, otroligt mycket pengar för en förening som Åtvidaberg. Och så att jag kan inte klaga, han spelade 20 matcher för oss, han var fantastisk, jag önskar att han var här nu. Men det är bara att bita det sura äpplet. Formen i ligan har varit absolut fantastiskt, och det är mycket tack vare den ni såg jag mål nu, Velia som har presterat i match efter match och varit direkt avgörande. Här har vi en riktigt tuff match borta mot Vasalunds IF som gjorde det svårt för oss. Vi lundar i denna match med 2-1, men tack vare Berntsson som nickar i ribban till Åkesson, och sen avslutningsvis Velia, och det här målet tycker jag är så fint. Hur vi hittar Velia som placerar in bollen i krysset och vi vinner matchen med 3-2. Velia skulle sätta enda målet i matchen mot Örgryte på bortaplan, och det är såna här matcher som gör att man vinner ligan. För vi har tagit vinster och vinster som vi har inte presterat superbra, men vi tar 3 poäng ändå, och det är så otroligt starkt. Här i matchen mot Varbergs Boys där vår nya vänsterback gjorde sin debut och såklart skulle avgöra matchen på sin debut. Velia ute på kanten. Nej, jag skojar, det var Velia som det andra. Men spelet har varit free flowing oftast, och även om vi kanske inte har gjort så mycket mål så kommer det ändå matcher som mot Täby FK på hemmaplan där vi bara öst på. Diabate assisterad av Velia sätter första målet i den här matchen för oss.
eller andra var det. Nej, skojar bara. Och från ingenstans så har Lennartsson börjat prestera. I denna matchen gjorde han 2 mål. Han har verkligen ersatt Marzen på ett väldigt fint sätt. Och 4-1 målet på nick. Vi har varit otroligt bra från hörnor. Och sen avslutade vi med ännu en hörna när Yildirim kom dit. Och med 21 matcher spelade, alltså 9 matcher kvar, så ligger vi på en första plats. Men vi ligger på samma poäng som Degerfors. Men igen så ligger vi 10 poäng för Sandviken. Och både ettan och tvåan går ju direkt upp till Allsvenskan. Och det är det vi satsar på. Även om jag är livrädd för att gå upp i Allsvenskan, så är jag jäkligt glad att vi är i den här situationen. Som ni ser, det är gröna pilar lite överallt. Jajic har tagit den här offensiva mittfältspositionen och gjort den till sin egen. Odefalk och Gustafsson har ett fantastiskt samarbete. Och jag bara älskar att se Wilmer Odefalk som en segundo volante. Det är någonting som bara klickar. Velia och Davoudi Kia på vänsterkanten, det är ett samarbete som bara glänser. Till och med Keyros har varit bra den här säsongen. Och han brukar ofta spela tillsammans med Tuve Östlund. Men nu är det som att vilka vi än spelar på mittbackspositionerna så gör de det bra. Och från ingenstans, Hannes Lennartsson, som på pappret verkligen inte är tillräckligt bra, gör det så otroligt fint på högerbackspositionen just nu. Så att det är mycket som klickar. Jag ser fram emot att börja få in Nathan Dominguez, som har varit skadad väldigt länge. Han har väldigt bra mentala stats, finess, lagarbete, kyla, avslut och så vidare. Lite slöare. Drömmen hade varit att ha Nathan Dominguez och Freden Reich på toppen. Men vi får se hur de utvecklas. Alexander Sjövik kommer få sina matcher på vänsterkanten och verkligen utmana Velia. På pappret skulle jag ändå säga att Sjövik är bättre än en av dem. Men just nu så är Velia ostoppbar på vänsterkanten. Och vi kommer se nu, vinner vi Superettan och går upp i Allsvenskan, det får ni se alldeles strax. Men om ni tycker om den här serien och det jag gör, så rekommenderar jag verkligen att prenumerera på kanalen. Vi försöker nå en mer prenumerant än jag hade när jag postade den här videon. Jag skulle bli jätteglad om just du är den som gör det möjligt. Tack! En seriefinal mot Degerfors i derbyt mot Degen. Börja på sämsta sätt där vi släpper in 1-0 i 40 minuten. Men sen i andra, när vi byter 5 byten i halvtid, sätter in Freden Reich, som gör sitt första mål för föreningen i 65 minuten. Och sen i 84 minuten så var det dags för vändningen. Och Freden Reich stör målvakten om ingen Lennartsson gör målet. Och det vi vinner med 2-1. Det är ren och skär eufori i Åtvidaberg just nu, där vi tog emot Gävle på hemmaplan och Lennartsson började matchen med att göra 2 straffmål inom 20 minuter och vi skulle bara gasa på det. Odenfalk med en fantastisk mål till Diabate som gör 3-0 i matchen. 4-0, Freden Reich, alltså sätt dig ner! Vi skulle tyvärr släppa in Gävle lite i matchen, men i detta läget ledde vi med 4-0. Jag känner att det är okej för mig att släppa in ett par mål. Särskilt när man har spelare som de vi har just nu, för 5-1 låg i luften. Dominguez hittade till Jaljic som gör 5-1. Däremot skulle Gävle sprattla till och göra det så att det krampade lite i min mage när de först gjorde 5-2 och inte alls långt efter även gjorde 5-3 på straff. Men vi gasade på därifrån, tittade tillbaka och gjorde 2 mål till och vann matchen som sagt med 7-3. Freden Reich med sitt andra mål i matchen. Det skulle inte sluta där, utan från 35 meter upp i krysset. Det blir aldrig riktigt spännande, utan med 2 matcher kvar av ligan så är vi klara för Allsvenskan, vilket är ju superkul. Vi förväntades bara undvika nedflyttning och nu ligger vi etta efter 28 matcher och jag tror att vi kommer sluta etta. Men man vet inte, jag bryr mig egentligen inte om vi slutar etta eller tvåa. Det som är roligt är att vår bästa målskytt just nu i laget är 5 mål och det är Freden Reich som kom in med en halv säsong kvar. Och vår vänsterback Friis och Yildirim på 4 mål är också en av våra bästa målskyttar. Så det har varit väldigt utspritt med Telkin, Ölgun, Diabate, Tuve Östlund, Odefalk. Med typ 4-3 mål. Det har inte varit mycket mer än så. Jo, Velia har gjort 8 mål, det glömde jag. Han har bara varit avstängd och var inte med på den här listan. Men ändå så är det inte mer än så. Men vi har ett väldigt kul lag. Kollar man på snittbetyg så är det faktiskt Freden Reich som har kommit in och varit vår bästa spelare. Men om vi tittar på de som har varit med under hela säsongen. Lennartsson, otroligt imponerande säsong han ändå har. Velia har varit bra, 7,04, utvecklas bra, tränar bra.
6 assist och 8 mål i ligan. Är ju fortfarande bara 19 år och utvecklas alldeles utmärkt. Han har ett kontrakt till 2030, vilket är skönt att se. En sån spelare som Nathan Dominguez har ändå kommit in och gjort det ganska bra när han har fått chansen. Jag tycker hans stats sticker inte ut. Han utvecklas inte jättebra. Men fortfarande bara 19 år och har all tid i världen att utvecklas. Nu när vi går upp till allsvenskan, vilket kommer vara väldigt, väldigt läskigt. Kollar man på bara förmågamässigt så är ju Friso Gildrim vår bästa spelare tillsammans med Miguel Angel Davorekia. Davorekia är en spelare som jag definitivt kommer försöka antingen värva eller låna tillbaka en säsong till. Odefalk har kommit in och varit sådär. Men jag tycker han har varit fin hela säsongen och är väldigt viktig i vårt spel som en segundo volante. Även Ali har varit riktigt fin. 7 hållna nollor i sin första riktiga säsong för oss. Och när han bara är 19 år så ser han väldigt trevlig ut. Det tråkiga är att hans kontrakt går ut om inte allt för lång tid, så vi kommer att försöka förnya det. Men just nu har inte han velat ha ett kontrakt, men jag hoppas att han ska vilja det nu när vi har gått upp till allsvenskan. Men det är allting för den här säsongen, och nästa säsong blir då i allsvenskan. Och det avsnittet kommer hålla på fram tills att vi blir nedflyttade eller till att vi vinner allsvenskan. Så det kommer bli ett riktigt kul avsnitt. Jag hoppas att ni är taggade på det. Och tack för att ni har tittat så här långt, och ha en fin eftermiddag kväll.